I dagens föreläsning kommer jag att börja med att förklara en del saker om RPN-uppgiften i C-programmeringskursen. Så det gäller alltså inte Algimp, där det här inte är någon uppgift då. Sen så kommer vi att fortsätta med fler delar av C-standarden och vi kommer fram till initializers. Jag kommer speciellt att förklara om flexible array members, som är en intressant sak.